Snett inåt bakåt, letar efter Kasim. Omarsson på nytt. Salomonsson släpper den för Tom Pettersson. Tom Pettersson, väldigt vackert när han placerar in 6-0. Möjligtvis är han skymd där, Oliver Bergman. Men framförallt just behärskat av Tom Pettersson. Snett inåt bakåt från Omarsson. Och så tittar han upp och så bara placerar in den. Väldigt vackert mål, Tom Pettersson.